Kan du berätta lite kort om dig själv och ditt uppdrag här på sjukhuset? Ja, jag heter då Marcus Karlsson och sen mitten av september så är jag aktivitetskoordinator här på sjukhuset. Och det innebär att jag arbetar med de som är cancerdrabbade, unga vuxna, som är mellan 16 och 30 år gamla. Och jag är helt frikopplad från det medicinska och har fokus på det psykosociala. Utgår från individens behov, vad den skulle vilja göra. Skulle den vilja spela kort så skulle vi kunna göra det. Vill den sitta och samtala så skulle vi kunna göra det liksom. Och det är ju ett samarbete mellan Sahlgrenska och Ungcancerorganisationen. Vad är dina första intryck så här nu från din första tid på sjukhuset? Att det finns otroligt mycket kunskap här uppe på sjukhuset. Att de som kommer i kontakt med sjukhuset är väldigt väl omhändertagna rent medicinskt. Det känns väldigt professionellt. Och jag känner mig väldigt välkommen till alla avdelningar som jag går omkring på. Det som kanske glöms bort lite är det psykosociala. Att sjuksköterskorna skulle gärna vilja ha mer tid till att sitta ner och prata. Och det känns skönt att kunna få ha den tiden och göra det personligen. Vad har du då fått för reaktioner från patienter på ditt arbete och din funktion? Det är ju någonting helt nytt liksom för vården, för mig och för de jag möter. För det är tjänsten är sin första i sitt slag i hela Sverige. Och mycket om att umgås med mig är ju helt frivilligt. Så jag möts av lite så här försiktigt positiva reaktioner i början. Och mycket av min tid lägger jag på att bygga relationer. Och jag tycker det fungerat bra att det varit positivt ju längre fram vi har kommit. Och att jag har varit välkommen tillbaka till de jag har träffat. Och även liksom att de frågar, ja men när kommer du nästa gång och ska vi hitta på det här då? Det känns väldigt positivt. Så jag tror det är positivt. Vilka skulle du säga är dina största utmaningar i ditt arbete? Att fånga personen där den är i stunden. Att det kan vara väldigt mycket svängningar liksom med behandlingar, att du kan må dåligt ena dagen och bra andra dagen. Liksom att vi kanske har planerat att ja, jag kommer förbi vid 3-tiden imorgon så kanske vi, ja, men vi hittar på det här då. Och så kanske den inte vill göra det alls. Att vara beredd om att svänga om, att bara sitta och samtala då. Mycket svängningar i arbetet som man får vara öppen för. Så det är en jättestor utmaning. Hur gör du själv då för att se till att patienten blir delaktig i kontakten med dig och men även kanske övriga vården? Ja, mitt fokus är ju inte det medicinska egentligen liksom, utan vi ska prata om det andra egentligen. Men det är klart att man är ju på sjukhus och ibland så vill de jag träffar prata om vården och sånt där. Och jag går ju inte in liksom och säger ja, att det här är fel eller det här är rätt liksom. Men jag brukar uppmuntra dem att fråga saker till sina sjuksköterskor eller läkare liksom, att men våga fråga igen och våga ifrågasätta, och tycker du någonting är fel så säg det, för du har kraften att ändra på det. När man pratar om kvalitet då, vad skulle du säga är kvalitet i den egna vården? Jag brinner ju mycket för det här med det psykosociala naturligtvis. Så jag tycker de här grejerna som händer utöver det medicinska jag tycker är jätteroligt när det händer liksom. Ni vet att det har varit Lucia-tåg eller så här, eller när jag är borta på hematologen liksom, där har de ett kök där de brukar baka ibland. När jag kommer in på avdelningen så luktar det nybakat. Det sprider en väldigt skön känsla tycker jag liksom. Och det märker jag på patienterna, de blir nyfikna och kommer ut i dagrummet och fikar och sånt där. Det tycker jag verkligen är värdefullt.